Så där då kör vi. Jag ska visa att den här triangeln är likbent som har hörnen då i de här punkterna. Så det första jag helt enkelt gör är att jag ritar upp den här triangeln. Så minus 2,0, den har jag där. Vi kan ta någon roligare färg i svart. Där har jag den. 2,2. 22, 2, den har jag där. Och 4 minus 2, den har jag där. Och så sen så drar jag linjer så där så blir den rosa istället för svart i alla fall. Så där och så sen så. Så ser triangeln ut. Och så sätter jag ut hörnen. Det där var väl hörnet 2. 2. Det där var 4 minus 2. Och det där hörnet var minus 2,0. Så där. Och då är det så här att om den är likbent så ska då två stycken sidor vara lika långa. Och det ser ju ut som att det är den sidan och den sidan. Den där ser ju onekligen längst ut. Men för att vara säker på att den är likbent och inte liksidig så måste jag ändå räkna ut längden för alla tre sidorna. här. Så vi kan ju börja med den här sidan ändå. D1 kallar jag den. Så D1 är lika med avståndsformen har jag här nere. Så då måste jag bestämma vilken som är punkt 2 och vilken som är punkt 1. Jag kan ta det här som punkt 2 och det där som punkt 1. Så får jag minus 2. Minus 2 i kvadrat plus. Och så sen är det den som då är 0 minus 2 i kvadrat. Ska vi se vad det där blir. Minus 2, minus 2. Det här är minus 4. Så det här blir kvadratroten ur Minus 4 i kvadrat. Nu var jag lite för optimistisk här. Hur stort mitt rotentecken ska vara. Sådär. Och sen då 0 minus 2. Det är minus 2 i kvadrat. Sådär. Och då så får jag att minus 4 i kvadrat. Ett negativt tal i kvadrat blir positivt. Så det här blir 16. Och. Minus 2 i kvadrat. Ja, det blir ju också positivt. Så det här blir 4 Så det här har vi då kvadratroten ur 16 plus 4 Och det här blir då detsamma som 20 längdenheter. Så där. Jag tar inte och räknar ut vad kvadratroten ur 20 är eftersom att jag inte har tillgång till räknedosa. Och det här är ju ett exakt svar. Och skulle jag använda räknedosan så skulle jag få ett närmevärde. Sen tar jag den där längden, kallar den för D2. Tar jag kvadratroten ur. Kommer väl att bli ungefär lika långt. Och så tar jag det här som punkt. Eh, vad ska jag ska ta det där som punkt 2 och det där som punkt 1. Så då får jag alltså då 4 minus 2 i kvadrat. Plus och så blir det minus 2 minus 2 där. 4 i kvadrat. 4 minus 2, det är 2. Så här har jag kvadratroten ur 2 i kvadrat. Plus minus 2 minus 2, det är minus 4. Så minus 4 i kvadrat. Så där. 2 i kvadrat är 4. Minus 4 i kvadrat är plus 16. Så det här blir 4 plus 16 som också är lika med. Kvadratroten är 20 längdenheter. Så det var ju precis som vi misstänkte. Den sidan och den sidan då verkar vara lika långa. Nu ska vi bara se att den är längre här. D3. Så. Och då väljer jag den som punkten 2 och den som punkten 1. Så då får jag minus, vad sa jag, den som punkten 2. Minus 2 minus 4 så där i kvadrat. Plus och så sen är det 0. Minus minus 2 i kvadrat. Det där är kvadratroten ur Minus 2 gånus 4. Det är minus 6 i kvadrat. Plus. Minus minus är plus. Så det här blir 2 i kvadrat. Så där tror jag fortsätter på raden under. Minus 6 i kvadrat, det är 36. Plus 2 i kvadrat, som är 4. Och det här är lika med kvadratroten ur 40 längdenheter. Så den här sidan, d3, den är längst. Och Jag har då fått fram att två stycken sidor är lika långa. Så då kan jag skriva att jag har hittat att jag har en likbent triangel här. Så jag skriver att eh, sidorna D1 är lika med D2 som är lika med kvadratroten ur 20. Längdenheter. Sådär. Och i en likbent triangel är två av sidorna lika långa. Så alltså har jag visat att den här triangeln är likbent. Den där längden och den längden de är 20, kvadratroten ur 20 längden heter långa. Den där sidan är kvadratroten ur 40 längden heter, Så den är längre.